Hej då. Hej då. Gott, gott. Men snäll. Ska du koka kaffe? Ska du koka kaffe? Ska du koka kaffe? Koka kaffe. Ska vi koka kaffe? Ja, kan du säga god dag då? God dag, god dag. God dag, god dag. God dag, god dag. God dag. God dag. Kan du koka kaffe? Kan du sjunga då? Kan du sjunga? Kan du sjunga med där? Kan du sjunga då? Kan du sjunga lite till? Åh, du är duktig sjunga, Gojan. Sjunga lite. Lalalala. Ja, du är duktig att sjunga. Ja, kan du se? God dag. God dag. Är Husse vaken då? Är Husse vaken? Är Husse vaken? God dag. Är Husse vaken? Vad sa du? Är Husse vaken? Jag vill koka kaffe. Ja, vi kokar kaffe. Har du förberett maten då? Har du förberett maten? Har du förberett maten? Har du förberett maten? Har du förberett... Koka kaffe. Har du förberett maten? Har du fått något gott? Har du fått något gott gott? Har du fått något gott gott? Har du fått något gott gott, Gojan? Ja, ska jag koka kaffe. Har du fått någon kaka då? Ska vi koka kaffe? Ja, hej då. Ja, hej då. Hej då. Ska du säga hej då?